Du nedgraderar från det här. Ja, men vad fan tror jag? Nu är jag bort det. Jag har inte ens en kommentar. Jag måste gå. Är det två stycken elitmatcher kvar? Det är här i sjukhuset. Längst ner, precis. Okej, klappen är klar. Ja, det är i sjukhuset. Vad hände? Är det färdig matchen? Ja, det är klar. Vi hade... Nej, 15 klasser. Ja, det stämmer. Det är 18 ska inte vara med. Bra. Och du har inte det där någonting heller. Nej. Och står där nere då? För att det är 9-7 skiljer. Okej, okay, då väntar du ut. Bra. Good. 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 Ja, det är det.
Yeah.
applåd. Ja! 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 Ja!